Hej på er, jag hoppas allt är bra med er. Idag så är jag tillbaka med en ny video och idag så tänkte jag göra en sminkvideo fast där jag visar hur jag gör min bas. Så vill ni se hur jag gör den och vad jag använder för produkter så fortsätter ni att kolla. Jag börjar att lägga min primer ifrån Benefit i hela ansiktet. Och det här är The Pore Professional. Nu när primern har sjunkit in så kommer jag använda mig av min foundation ifrån Lumene i färgen 00 Light. Och den tar jag först på en borste och blandar ut i hela ansiktet. Och när jag har buffat in den så tar jag min beautyblender och går över hela ansiktet för att få bort det överflödiga. Så, och nu så ska jag sätta min foundation för till vardags så brukar jag i princip aldrig använda concealer, men nu ska jag sätta min bas och den kommer jag sätta med ett transparent puder ifrån RCMA. Och det tar jag med en liten sån här puff och förstöttar ut i hela ansiktet, eller packar på. Och när jag har packat på det så tar jag en puderborste och blandar ut det här. Och till vardags så brukar jag i princip aldrig lägga contour utan då lägger jag bara bronzer och bronsen jag kommer använda kommer ifrån Anastasias Contour Kit och är i färgen Java och Havana. Den tar vi på en snedskuren borste. Lägger jag där jag vill bronsa upp lite. Något sådant och efter jag har lagt min bronzer så brukar jag ta rouge. Och rouget jag ska använda mig av idag kommer ifrån The Balm och är i färgen Down Boy. Och den tar jag på en sån här lite fluffig borste. Slår av och tar först på kindäpplet och blandar upp. Och för att blanda ut ännu mer så brukar jag ta en fluffigare borste och blanda ut. Då går vi över till den sista produkten i min basrutin och det är highlighter. Och highlighten jag kommer använda mig av idag kommer ifrån The Balm och är i Mary Luminizer. Och det varierar lite vad jag använder för highlighter men jag försöker använda upp min Mary Luminizer. Den ligger jag här på kindbenen. Den här ger sånt fint glöd. Jag brukar även lägga lite på näsan. Och hammarbågen. Även det som är kvar lite så här i pannan. Så. Och för att det här ska sitta hela dagen så använder jag mig utav ett setting spray. Det här kommer ifrån Kicks egna märker och är Perfect Finish Face Mist. Så den sprayar vi i ansiktet.
Och den här luktar så otroligt gott med. När jag har lagt på min mist så brukar jag lägga på lite mer highlighter för att den ska poppa lite mer på kinderna. Och sen så är jag klar. Och väldigt enkelt och simpelt. Går fort att göra. Och det här var hela min basrutin. Väldigt enkel, få produkter och går väldigt fort att göra. Men vill ni se några fler rutiner, till exempel en basrutin när jag går på fest, för då är det lite annat. Eller en rutin hur jag gör mina ögonbryn eller ögonmakeup. Kommentera och gilla den här videon så ska jag försöka fixa det. Ha det bra så ses vi snart igen. Hejdå!